Tjena alla glada, Linus här från Let's Fish Movies. Ni som har sett Jula Fishing Challenge-klippet vet ju att jag tog hem segern. Och jag ska få äran att raka av Fredrik håret. Han är på väg hit nu från Norrköping, för imorgon ska vi fiska en tävling här i Västervik, lite abborre, som ni ska få hänga med på också. Så när Fredrik kommer hit med bilen, då ska ni få se när jag rakar av om håret och hur fin han blir. Så ni ska få hänga med. Let's fish. Jajamän. Nu undrar säkert ni varför jag helt plötsligt inte är i Linus fiskehus och blir snaggad. Men minneskortet har tappat de två filerna när Linus snaggar mig. Så att vi missade att få med det helt enkelt i det här klippet. Men vad är ju det? Ni är ju inte här för att kolla på hur någon blir klippt, utan ni är ju här för att se fiske. Jag tänker visa resultatet av hur det blev. Jag är ganska nöjd själv. Jag tycker det är ganska skönt att slippa det långa håret som jag hade. Som jag kan visa en bild på här. Så där såg det ut. Tofsfrilla. Så det var ganska långt. Skönt att bli av med. Som sagt, vi ska delta i en tävling. Det är 20 andra team som är med. Som fightas om första platsen. Det är abborre som gäller. De fem längsta för dagen ska mätas in. Och de som lyckas ta de allra längsta vinner såklart hela tävlingen. Kolla in hur det går för oss nu. Sätt dig ner, ta någonting att dricka. Det drar igång lite dramatisk musik för att göra spännande. Så kör vi. Let's fish. Jag tänkte starta med den där som jag har haft bra fiske på i tidigare sjöar. Så vi har hittat grynnan och det står en hel del betesstim här runt omkring. Så vi tar första kastet. Se om man kan dra en på första kastet nu. Vad tror du, Linus? Jag tror det. Ja, då är vi igång. Jag kör en Berkeley Powerblade. Jag jobbar den här som en vanlig jigg. Låter den sjunka till botten och så jiggar den upp lite och sen ner igen. Ska vi se om det är någon huggvillig fisk också. Snyggt, snyggt. Nu sitter första. Oh, den är skaplig. Den där är skaplig. Hoppas längden håller bara för det. Ja, det är så jäkla bra. Den håller måttet. Ska vi... Nej, han är inte 30. Aldrig. Jo, ta mig fan. Jo, jo. Han är inte 30. Jo, jo, det är han. Han är 30. Ja, nu ska vi se då. Du måste nog ta bort... Ja, i och för sig. Där, ja. Kolla Linus, vilken skinn. Tog du en vanlig försäljningsbild? Va? Tog ni en vanlig försäljningsbild? Det skulle ingen man får göra om man vill. Man får, man fick ju det, han sa ju det. Ja, det är faktiskt sant. Fan vad bra. Han liker mig. Han är inte godkänd. Kampen. Ja. Kampen. Han är liksom kanske kroppen. Han är nog 27. Ja, 29.
Helt otroligt. Och den här är förbannad. Ja, den känns. Om du kollar spöböjer på den. Oh, den. Nej. Den är godkänd. Jo, den där är godkänd. Den där är godkänd. Fan. Händer Franco? Ja, jag har lyckats få en lite finare abborre här. Den där kan inte hoppa ut. Så att, vi ska mäta den här. Och så har vi våran tredje fina för dagen. Ska vi mäta den, sen ta en poseringsbild, skicka in i tävlingen, så har vi en tredje reggade fisk för dagen. Börja bra det här. Oj, oj, oj. Titta, titta, titta. 30. Ja, 34. Nej, 33. 1, 2, 3. 33 centimeter. Fantastiskt. Den kan man. Jag tror inte att vi. Nej, jag har inte. Den ska vara jävla tur. Men det är din första då. Jo. Vad gör du? Den var här. Du la ju för fan upp skärten där. Palla fisk. Nej, den var här alltså. Jag lovar. Nej, ja, det var inte. Jag lovar att det inte var ett rätt fisk. Jag lovar. Alltså, den var jätte. Den var. Vad är det här? Det är 40. Det här är 40. Yes. Jävla bra Jonas. Bra kastat där. Du kastar precis där jag vet hur vi ska vara ju. Ja. Snyggt. Han är nog inte 40 alltså. 36 kanske. Ja, vad snyggt. Hur lång var den? 36. 36. Här. Var den fjärde godkända? Ja. Jajamän. Ja, det var bra. Jag reggar den strax. Nej. Abborr. Abborr. Det här är bättre. Nej, nej, nej! För Franco, för helvete! Det där är farligt! Vad gör du? Attack Hovni! Vad gör han? Ja, åh! Oh. Vad gör han, tänker jag? Vänta, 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 vänta. Han kommer. Åh! Oh. Åh, oh, ja. Jag sa det där. Jag ska hitta dem bara så kommer det. Bra jobbat, Nils. Nu har vi något. Nu har vi fullt papper. Men det hade vi med Jonas bara. Vad händer, Fredrik? En parvel på till. Den här, ja, jag tror inte den höjer oss. Nej. Ja, men jag kan inte. Du, det ligger. Ja, ja, men snälla du, det ligger två bättre fiskar i hovet. Nej. Nej, det gör de inte. Nej. Ja, det var här. Den är inte bättre. Nej. Fiska då. Jag hade jag försökt ihåg hade fiskat åt ut, vet du. Jag lovar alltså. Nej. 29. 29. Han får simma hem igen. Tack för fighten. Jag ska filma lite andra sekvenser. Jo, jag vet.
Bra rassel. Ja, det är ju ett jäkla rassel i den där. Jag ska hoppa i land och åka iväg till sportfiskebutiken, Jaktia. Vi har tappat favoritbetet för dagen och det har inte nappat på någonting annat. Så vi ses borta i butiken så ska jag visa vilket det är. Så köper vi med oss några sådana. Sådär då, du har hittat det jag behöver. Det är de här, Warpig. Det fanns inte riktigt i den färgen som man levererar bäst. Men vi tar några stycken sådana här. Så tar vi oss tillbaka till båten nu. Let's fish. Tillbaka efter att ha köpt nya beten. Och ja, vi har fått en varsin gädda nu va? Ja, han har på den också. Ja, jag tror att det här stället håller mestadels gäddor. Vad händer Linkan? Bra gädda. Någonting vi inte vill ha. Nej, nu får du slänga tillbaks. Ja, igen. Maria! Va? Är det dubbelhugg? Du fiskar slämpelle och Linus har borre. Vad gör jag då? Jag får ingenting. Ha. Nu har vi lekt färdigt med gäddorna tycker jag. Nu åker vi och plockar lite abborre igen. Vad säger du Linus? Fått lite abborrigar här från Linus Andersson. Så jag ska testa den här färgen och se om den kan leverera någonting. Ni hittar hans Instagram i beskrivningen här nere. Så får vi se om de är igenom fisk. Vi tog det på popper vet du. Igen. Andra på popper. Men vi såg att det stora grund alltså. Det ska härifrån vara uppe här. Det här ser inte vara. Oj. Tack. Kolla. Nej tyvärr. Jo men den där. Oh, den kan vara. 33 är det minsta så att. Och så. Popper hörni. Såja. Svara, visste det. Jo, eller? Nej, 32. Jajamän. På popper. Efter regnet. Då kommer popper. Då kommer regnet. Och nu kommer regnet tillbaka. Släppa tillbaka den vi precis plockade. Men. Ja, då drar vi en centimeters höjning i alla fall. Vi kämpar på här i blåsten. Nu har det regnat i alla fall så att vi kan hoppas att solen träder fram nu så vi kan få några fler. Så jag ska få simma hem. Sen Jonas sätter på en vit burkly pulsen. Och drar på en fin abborre. Hur lång var han? 39. Jag ska få simma hem. Nu tar vi en till. Jajamän. Sitt ner i båten grabbar. Sitt ner i båten. Varför hugger du inte på mina grejer? Inget hår här. Kliar det här eller? Jajamän, en fin 30, vad var han? En fin 35a, klipper min Berkeley Cutter, går inte så djupt men vi ser att de jagar aktivt här i ytan nu. Så att den här ska få simma hem igen, men den gav mig en riktigt rolig fight och tyvärr så höjer den oss inte så mycket för att våran minsta är 36. Så den ska få simma hem så hoppas vi att den större tar. Bye bye! Let's fish! Det här är nog den sista vi hinner plocka idag innan det är dags att plocka ihop och be oss till bilen och packa ur båten. Vi har samling för att åka till prisutdelning vid 20.00 ska vi vara på plats. Så att vi kommer släppa tillbaka den här, sen så gör vi en liten avslutning uppe på land borta vid prisutdelningen. Thank you.
Förbannad. Inga fingrar i munnen, sa han. Vi har på en tredje plats. 195 centimeter. Team Knöl. En andra plats. 207 centimeter. Go big or go home. Och vinnare. Fish sticks. 214 centimeter. Sådär då har vi gått i mål och prisutdelningen har varit. Vi hamnade tyvärr inte på prispallen denna gång, men vi var nog inte långt ifrån en tredje plats i alla fall. Vi kämpar på bra och vi har gjort det vi har kunnat för den här tävlingen. Vi fick väldigt många godkända fiskar, men som sagt inga som knuffade ut de andra i listan. Vi fick väl 20-tal godkända kanske, ganska mycket gäddor. Tappade en vår bästa fisk i sista kastet tyvärr. Ja, vi har haft väldigt roligt. Ja. Ja, verkligen. Tycker jag. Och ja. Vi är lite besvikna, men det är så det ska vara, vet du. Är det tävling så är det liksom. Men vi tackar väl för oss. Jajamän. Tackar tävlingsarrangörerna och som sagt, prenumerera inte på kanalen så får du jättegärna börja göra det. Glöm inte trycka på tummen upp. Så ses vi snart igen. Skitfiske på er. Ciao.